tidigt i morse och idag är vi på min Railstone-bana igen. Jag tänkte att det vara lite stund här och sen gå ut till min lite äldre bana som jag också har testning på. Jag tänkte visa det som inte visade igår. Eller idag blir det ju. Här är en maskin som jag jobbat på under lång tid. Alltså jag fick den att funka alltså innan för länge sedan. Men jag har inte jobbat med vidare på den för jag fick nya idéer och då fixar man med det och ja. Men nu så har vi grejat med den här maskinen som vi har här. Den har byggt lite större ut så alltså, ni ser vad jag har byggt. För den kommer jag ha som dörröppning i, på realmen på ett sorteringssystem. Så ja. Så det den här gör är att när du trycker på knappen. Då hämtar de här pistonen upp de blocken. De blocken sätts i golvläget och med hjälp av de här som är här. Så den åker ner, släpper ner den och medan den gör det så kan du gå rakt över. Sen efter bara en millisekund så åker de här ner, studsar ner på de här. De här skjuter upp dem och stänger igen. Som ni ser nu, ska vi testa. Kolla, och den åker ner och kommer upp igen. Och det som händer här är att den åker ner, ända bort ner dit och studsar upp. Och för att fixa en sån här grej, då behöver ni massa redstone. Men ni sätter en knapp där. Drar ner redstone till de här kopplingarna. Som ni ser, det här är också den knapp, ni sitter på andra sidan. Men den går ner här och ner här. Sen kommer den hit. Och här är det väldigt viktigt att ni får till det här, för den måste synka ordentligt med allting. För annars bara alltså, för minsta lilla så failar det. Så därför måste man ha rätt många sådana här för att kunna få rätt så rätt delayer och sånt. Så ja. Men det är bara att kolla här så hur jag byggt. Så är det bara att bygga likadant om ni vill ha en likadan. Ni behöver inte bygga en så här stor. Men jag bygger en stor just nu. Och som ni ser här sitter torches invändigt där som håller igång den pistonen. Som alltid håller ute den. Det sitter redstone här, torches, redstone. Och en sån repeater där, för att den stänger av, aktiverar de här blocken, stänger av det blocket och de avaktiveras. Och det som är roligt här nu är att de här, precis som är här, måste avaktiveras först innan de, för att den ska kunna dra in den. Så de ska kunna åka rakt ner på den. Samma sak med den också. Nu är det så egentligen att den här, de här är väldigt onödiga, den behövs inte ens här, för just det, det fungerar inte på Bedrock. Som här kan egentligen bara ta bort. Men jag valt att ha en kvar nu på den här banan, för ni ser liksom, spelar ni på Java Edition så är det så här ni bygger. Och då fastnar liksom de här. Och sen när du trycker på knappen så åker de ner hit och kastas upp igen. Jag fick inte det att funka på Bedrock, jag har sett flera som sökt. Så att ja, det är inte redigt Bedrock anpassat. Och till den här uppe så drar ni bara en snabb kabel från knappen upp hit, sätter delay på den. Så att det blir synkat, så ungefär synkat. Så att som ni ser här så är det ungefär. Däremot så är uppgången inte samma, men det har inte med så det spelar ingen roll. Den här maskinen som ni ser här, den är för Java. Den funkar inte på det sättet. Vi ska se här, så visar jag hur man ska göra. Vi ska se vad fasen är det. Betongpulver. För det man ska göra här är att sätta betongpulver här. Så, och sen ska den åka ner till denna. Det är ungefär liknande maskin, för jag har byggt den en egen och för att se om den funkar på Bedrock. Så funkar den. Det är att den här fungerar ju inte, eftersom den här ska ju bli som en end-delay, så den fastnar här borta. Och sen hämtas den typ på knappen. Men det funkar inte på Bedrock. Så ni ser här nu. Så åker ju den ner, som ni ser. Men det blir bara så, vet du. Det första går sönder direkt. Det funkar inte på Bedrock. Här har vi en annan variant på den där, fast den är väldigt mycket enklare. Däremot så har vi inte den här delen, alltså ni får se. Den åker ju ner direkt här. Så du kan ju inte gå över här när du är i Survivor, för då åker du bara rakt ner. Och ja, det blir inget bra. Det är det jag fixat med på den här. Som jag ska kunna göra. För som ni ser här. Så är det som ett litet fördröjning på den där, så du ska kunna gå rakt över, rakt in. Innan den åker ner. Men det finns inte den. Den är bara rätt nedräkt. Ja. Och här har vi en liten grej.
Det var nog en av de första grejerna jag byggde på den här ön. Det var för att testa lite med lampor och musik. Och som ni ser så spelar den ungefär samtidigt som den åker här. Lite halvkul faktiskt. Så vad det är för maskin. Händer... Jo, nu. Vad är det som händer när jag trycker på knappen? Ja, ah, jag vet vad det är. Jag testade mig på det här med de här observatörerna. Det var den där jag precis kom. Det var det jag gjorde här. Så jag har gjort en sån här liten modul. Jag bara får testa vad de kan göra. Så. Ja. Så det har vi gjort där. Nu ska vi se ytterligare ett litet pistonhus. Så det man gör här. Jag vet inte om vi bara är för det, men jag tror inte vi gick in. Tryck på knappen. Och ja, nu funkar inte den som den skulle. Jag vet inte om det är någonting med delayerna. Ah, ja. Vi testar en gång till. Går inte nu så skit vi det. Nej, vi kör upp här utan den där. Så gör vi. Stör någonting. Ja, det gjorde jag. Men den funkar innan så någonting jävligt knas. Det är att du åker upp här, kommer pisten och skjuter ut det dit. Så att, ja, det är det som ska funka. Här har vi en sån. Den är väldigt simpel. Så att, ja. Ja, just det, där är den där maskinen som vi pratar om som ska... Vad är detta nu då? Aha, just det. Den här maskinen gör ju så att du åker upp på taket. Ska åka upp på taket, men det gjorde du inte nu. Så någonting är knas med den också. Vad är det som är fel på den? Det begriper jag inte. Är det för att den här är för... Ja. Den här är för långsam. Den är för långsam. Vi måste kolla på det, varför den är så långsam. Det är bättre att sätta en vanlig torches där, eller en vanlig sån här. Sån. Så han blir lite snabbare. Ska vi se. Där ja. Så ser vi om vi kan lyckas. Men var snälla, gå ner den nu. Så sätter vi lite den igen. Ska inte vara i flygläge. Ska vi testa. Där ja. Då är det som tanken att man ska studsa upp och ner ett tag innan man fastnar. Denna gillar jag. Det är liksom en 3x6-7 där. Den tycker jag faktiskt är ganska snygg. Eller snygg och snygg igen, fast den inte, men den funkar. Mycket maskiner som ja, bara är... Som jag inte kommer ihåg helt enkelt. Här är också några test man gjorde. Det här skulle typ tydligen bli någon slags klocka eller någonting. Ja, precis. Där är en klocka. Ni kan bygga om ni vill. Liksom. Vi får en... Ja. Vi sätter en pistan här så får ni se. Ungefär delayen. En ganska bra delay. Så en sån kan ni bygga. Den här kan ni göra mycket simplare. Ni kan bygga den här. Liksom. Sätter en sån här. Så. Så. Så gör ni bara så här liksom. Nu vet inte jag om just det här funkar, men vi testar. Vänta nu, hur fan sitter den? Den sitter så, ja. Då borde den funka. Ja, vi testar. Jag är inte i 100 på det här, alltså. Nej. Du vet, just sådana här observatörer är jag inte bra på. Men jag antar det att man måste typ göra typ så här. Ska funka. Lite med knappen. Men snälla. Nej. Det där borde ha funkat. Men vi får se här. Aha, jag vet. Jag vet felet.
Så ska det vara. Och så. Så ja. Där har ni en lite smidigare klocka. Och det ni kan göra med det är liksom. Ni kan sätta två stycken så. Så två så. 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 Så har ni en ännu smidigare klocka. Det är ganska simpelt. Som ni ser. Det är ganska lågreläget. Och desto mer sådana här ni sätter, desto längre fördröjning blir det. Så att, ja. Jag brukar stänga av de här för det laggar världen lite. Eftersom jag har så mycket grejer här. Det här är ju en helt galen grej egentligen. Jag förstår inte ens vad det här är. Titt på fan du. Mycket som händer här alltså. Men vi avslutar så kommer vi tillbaka i på nästa bana. Och var vi här? Här är min andra rörelsebana. Jag börjar testa lite grann och sånt. Detta skulle vara en, ja, en tillagad kyckling fan. Funkar väldigt bra. Väldigt liten enkel. Detta är en portal. Så. Och så kommer det vatten, får du trycka två gånger för den får stängas av. Detta är lite mycket en liten gubbe som man, ja, så får slå på portalen så för att få vatten helt enkelt. Det, ja, det var fan, så det är liksom, det är snyggt ändå. Detta, vad var det här för någonting? Det var en dörr jag gjorde här. Jag får inte ha gjort en sån här. Ja, det får testa det där. Ja, just det. Ja, just det. Det är en sån här vanlig enkel pistondörr. Precis. Detta, ja. Den är jag väldigt nöjd med. Så liksom när du trycker på knappen för att öppna tänds lamporna. För att öppna så det är en 3 gånger 1, 2, 3, 4. Det är en 3 gånger 5 dörr. Den är ganska cool faktiskt. Och det låter. Men det här är en av dörrarna som jag blev nöjd med. Som ni ser så tänds det ljuset och släcks när du har kommit in. Ja just det här ja. Men hur tänkte jag här? Ja just det ja. Det är ju den här maskinen som är, det är ju liksom en, det är en evighetsmaskin. En onödig maskin helt enkelt. Jag bygger, håller på med sån här som fasen i sån sak här. Också en väldigt evighetsmaskin som inte är nödvändigt överhuvudtaget. Och detta. Vad är det för skylt? 2. Sånt så får man stänga på den. Ja, den struntar vi för den inte. Det är inget, nu är det inte heller. Här däremot har vi något kul. Det är mitt akvarium. Så då gör man så här. Man rycker i den. Och då genom den knappen så tömmer man vattnet i akvariet. Och det har jag aldrig gjort innan. Så vi testar det. Vi slår på dag förresten så vi ser någonting. Time set day. Så får vi då, nu är vattnet snart tomt. Alltså det här är coolt tycker jag. Man kan, och sen gör det så att stänga på vatten igen. Tror jag. Ja, exakt. Vatten fylls hela skiten. Men varför gör den så? Så ja. Exakt. Sen här trycker du på den knappen. Så spånas det fiskar. Vi behöver inte ta ut så många. Det räcker så. Ja, ja, fick vi lite delfiner, torskar och laxar. Vad är detta för någonting? Har man öppnat kistan?
Ja, för att komma in. Just det. Det var den maskinen. Så ser vad detta var för maskin. Ja, just det. Men sådana dörrar är alltså simpla. Det kan ni göra så alltså mycket av. Oj, nu fastnar jag här inne. Så. Vi struntar i det där. Men i alla fall, en sån här dörr kan ni använda mycket till. Liksom göra bra fälldörrar av. Så håller jag på att säga. Så. Fälldörrar. Alltså såna hemliga ingångar i berg och sånt där skit. Kan ni använda sånt där. Här försöker jag göra ett stort akvarium. Eller en sjö rätt sagt. Jag vet inte egentligen var. Här är till. Ja, just det, då spanas det fiskar. Ja, just det. Det var det jag höll på med. Så vi ska ta massa fiskar. För det ser som ni ser så laggar lite när man tar in massa djur. Vad har vi gjort mer här? Jag vet att jag har gjort en massa där hemliga ingångar lite överallt. Men de kommer jag faktiskt inte ens ihåg vad de är. Så jag tänkte försöka hitta dem. Här har vi en vanlig dörr. Och det här var när jag firade någonting tror jag. Jag har gjort en sån här gammal piston. Så. Ska jag komma fyrverkerier här om jag inte minns mina? Ja, jajamän. Perfekt. Stänger vi av den igen. Inte lagga sönder allting för mig. Just det, här borta var det ju jag gjorde en serie liksom saker, alltså noobs, alltså hur de gör för att spela. Och kista, just det. Ja, jordhus. Jag tror jag har någon hemlig ingång här i någon av de här bergen. Jag tror det. Men däremot så kommer jag aldrig hitta dem, för jag kommer inte ihåg var eller hur jag gjorde. Men detta. Det var nog allt att visa på denna världen. Jag tror det finns inte mycket, finns inte mer nu. Nej. Det gör det inte. Det är allt. Men vill ni se mer sånt här så tryck på videon och prenumerera på klockan så hörs vi i nästa video. Tjena mors.